extremt väljudande för de här pengarna. Jag står här med våran instegshögtalare i Pro SPL-serien, PSM6. Jättetrevlig högtalare som jag tänker att vi ska kolla lite närmare på. Jag har kartongen framför mig. Vi börjar med att titta där och ser att det är en schysst utformad kartong. På baksidan har vi info om högtalarens storlek, djup. Vi har lite mer info om hur högtalaren agerar frekvensmässigt, känslighet och lite sånt. Tydlig information. Vi går vidare, kikar på innehållet. I kartongen så har vi med en manual. Tydligt visar hur högtalarna ska kopplas in. Det står lite mer info om högtalaren i den här. Jätteviktigt att läsa igenom om man är lite osäker. Finns lite tips och tricks. Nästa steg, packa upp högtalaren. Den ser ut så. Jättetrevlig högtalare. Gjuten plåtkorg. Ordentlig magnet. Hög känslighet för att vara en instegsserie. Galet trevlig. Väldigt prisvärd. Extremt bra köp. Den här högtalaren paras bra ihop med PST-14 som ingår i samma serie. Väljudande kombination som kommer att kunna leverera ett galet högt ljud samtidigt som det är extremt väljudande för de här pengarna. Ett bra köp. Klicka gärna in på hemsidan och kolla mer på produkten.